Jag har sjuka tröja och tändkräm. Jag är helt skakig. Välkomna tillbaka till en ny kanal på vår video! Vi är hemma hos mig nu. Welcome back. Och vi ska till Jump Yard. Gud, jag har alltid tänkt på hur man uttalar Jump Yard. Det låter så himla tönt. Jump Yard. Jag har sagt Jump. Jump Yard. Jump Yard. Jump Yard. We're going to Jump Yard. I Nacka. Är det inte Barkarby? Nej. Det ska bli jättekul. Ja. Vi ska få lära oss göra volter och skit. Ja. Jag är lite nervös faktiskt med mina knä dock. Ja, den får du vara försiktig med. Just det. Knäna. Men trampoliner är ju mjukare än studsmattor i alla fall. Är det så? Ja, ah, det. Okej, men det är bra. Vi får se helt enkelt. Mm. Men ni får ju join oss, så kul ska det bli! Ja! Yeah. See you there! Hej då! Hej då! Nu har vi alltså kommit till Nacka Forum, på det här det ligger. Det visste inte vi. Jag var helt säker på att det var verkligen Barkarby alltså. Men hon är här i alla fall. We are here together. Men vi yrade runt lite i taxin kan man säga. Här har vi det. Nej, det är inte nu. Nej, det kan inte vara. Kolla, de håller på att stänga men de ska hålla öppet för oss. Tihi. Här har vi det. Då går vi där in då. Kalasinköpning. Det känns som något för oss. Jag vill ha kalas. Wow. Trampolinansvarig här inne. Så jag har lite koll på parken, hur det funkar och allting är som det ska. Så jag får göra allt det roliga. Vad är det tråkiga? Det tråkiga? Ja, men exakt. Så du har typ lika kul jobb som ni? Ja. Okej! Nice! Dröm! Och i parken då finns det lite tv-spel som vi ska testa på. Finns det Skyride med linbanan i taket? Så vi ska åka, så jag hoppas ingen är höjdrätt. Och så finns det ju foam pit där ute, så ska vi i vart fall testa på att göra en bakåtvolt innan vi går ifrån. Ja. Känns det bra? Ja, känns så bra. I tv-spel? Ja, exakt. Ser man sig själv där? Exakt. Okej, men jag är på. Nu är det här. Nu vill jag landa på den andra. Sätta foten och hoppa. Krossa den andra. Första till fem. Du ska krossa den här. Woo! Första till fem. Kom igen. Och se till att inte ramla utanför. Alltså, jag orkar inte det här. Alltså det är det roligaste. Kom igen. Det är alltså Holly och Polly. Vem leder? Åh, oh my. We got a winner. Det var jättekul. Det var något av det roligaste. Va? Jag tycker inte det är kul med tv-spel som man gör så för ens. Nej, sånt är inget kul. Det här är roligare. Ja, det är. Ja, vem vill köra nästa utmaning då? Ja. Vi har en vinnare! Det här är min grej! Very good!
en trappa. Oh my god, det här känns skitläskigt. Okej, jag är ju lilla med. Jag förstår detta. Jag kan spela in rätt längre bara. Så det är inget farligt med hållet. Okej, men ställ den här. Oh my god. Nu kommer häxan från Blåkulla. Jag har jättemycket puls känner jag faktiskt. Det vet inte. Är det kaninpuls? Nej, jag vet inte som att det är för att jag är andfådd, men jag är typ så. Men det är såhär adrenalinkick. Jag tror, ja, ni ser ju att jag är rätt. Den blir det inte. Ursäkta, vem är du? Jag tror faktiskt inte det. Alltså, är det här studsarna på mamma eller? Pappa skulle jag säga. Nej. Aj, aj. Vad duktig du är. Häng med. Den här filmningen, det är den bästa. Nej, men tack så jättemycket för att du fick komma hit. Ja, absolut. Ja, verkligen. Och som du sa innan, man kan ju hyra speciellt nu i dessa tider, va? Hur många? 50? Max 50. Max 50 pers. För skitbra pris. Och så får man liksom hela det här stället. Alla som är i Stockholmsområdet eller har planer att åka hit borde ju verkligen bara ta det hit. Alltså ja. Sen har vi fyra anläggningar till. Är det så? Där man kan göra samma sak. I Stockholm? Nej. Nej. Karlstad, Helsingborg, Göteborg och så i Barkarby då. Helsingborg? Jag har tjatat om Barkarby hela dagen. Men Barkarby är Barkarby. Så förlåt. Men okej, så då vet ni vad ni ska om ni har tråkigt. Ja, Jumpyard, Nacka Forum. Eller någon av de andra då. Ja. Sjukt kul i alla fall. Ja. Och riktigt för... bra träning. Ja. Tack för att ni har tittat. Vi ses snart igen. Hejdå! Hejdå!